Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Det är Picky Jemse som står för några fina fötter och så Talbot! Den där går in för 1-0 KIF Örebro. Det är ju en mardrömssituation för debutanten Talbot. Eller Picky Jemse från halva plan. Ja, det är ju en dunn. Det här är nästan att Shankovic, den går i mål. Det är Matilda Plani. Ja, 3-0 alltså för Rosengård. Efter sig, nu gör Karlsson ett jättemisstag här. Kajl Jensen. Och så tappar hon in den också, ja då. Ja. Eller? Jo, det är mål. Jo, det är mål, ja. Det var surt för Granberg efter den kalasräddningen för en liten stund. Som hamnar helt efter Toivio finns med målet och så kommer skottet till mål. Avslut. Det är kvitterat, det är Klara Andrup. Lyckas inte ta emot den bollen. Bra läge för Hasund upp mot Larsson. Fin vändning utav Larsson, faller i straffområdet och domaren blåser straff. Inlägg kommer och det kommer. 1-2-0 mål. Nere i djupet då mot Sällström och då är hon långt ute. Oj, aj, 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 det där. Där lever hon farligt. Det ska vara rött kort där på målvakten om han är hård och följer reglerna domaren. Och det gör han inte riktigt där. Han nöjer sig med gult. Ja, det är ju... Tackar alla. Lennartsson. Med en boll som droppar farligt för Lindahl. Den droppar i mål. Aj, aj, aj för Djurgården och Lindahl. Och den där bollbanan blev jobbig för den droppar förbi Hedvig Lindahl. Oj, vad gör du? Nej, men herregud, Korder! Det är en räddning till slut ändå! Det är otroligt att Dobre Korder kommer tillbaka där. Vad sysslar hon med i första läget och hur lyckas hon komma tillbaka? Och stänger... Lindvall ska Djurgården punktera matchen här istället. Lindvall, hon spelar in den, tar en på handen där på Sara Nordin. Det gör det! Det... Det finns ytor här för Kaneryd som tar sig in i straffområdet, kan spela mot bortre där också. Försöker finta för eget avslut, kommer där, räddning och så självmål! Olyckligt för Hammarbyn att Hammarbyn gör en räddning och sen tar den på Alice Karlsson. Farligt också komma felvänd. Återigen in med bollen i mål! Oj. Nej, men vad är det för mål, eller får vi en frispark? Här är målen kommer vilja tillbaka, men vi... Djurgården på nionde plats för tillfället, den bollen är bra slagen, Hasund. Det är mål! Vilde Hasund som avgjorde mot Eskilstuna med ett lurigt... Som kan få bekänna färg här då Veje kommer loss. Och vi har ett mycket tidigt ledningsmål för FC Rosengård. Och det är just Calver som är... Samma, men hon är mer en anfallare. Och jobb, där får hon jobba tillbaka på. Här kommer Markstedt rusande och Markstedt forcerar i målen i mål! En jättetavla! Ifrån Eskilstuna bjuder Vittsjö på 1-0. Klara Markstedt, hon som... Luckra upp på det här sättet. Vaje lyfter långt bort på Brygger som plockar ner. Och så ett konstnummer och så är det öppet mål och så är det 1-0. Behöver sätta stopp tidigare, Kalmar. Här är Lilja. Och Valentovic, så är det mål! Den letar sig in mellan benen på Kork. Julia Valentovic spräcker nollan på Guldfågeln Arena för Djurgården. Följa vad som händer här. Nu Mio skänker bort läge för Häcken som kan göra 3-0 här. Nu kommer ut bra och returen går i mål. Den rullar snöpligt ganska sakta för Umeå-tjejerna och in i mål för Häcken som har gjort 3-0 och det är väl Hammarlund igen, va? Hattrick. Rätt sida där Tindell tror jag. Kan också lägga in bollen i mål. Tabby Tindell reducerar för Kristianstad. Vi har 1-2 när Jennifer Falk är ute. Om Simsen kan utnyttja det. Simsen i vann och returen går inte in! Så längre tiden går. Och här är det 2-1. Man är så starka. Korder är förbannad. Hon tycker hon ska frisparken med sig.
Men nej, säger Sara. På en omställning, Stenevik. Stenevik fyller på, hon gillar ju att göra det. Bollen in och Jennifer Falk tappar in bollen. Det är 1-0 till Eskilstuna. Vad är det som händer på Bravida Arena? Uge på att avsluta, håller i det. Det där gör riktigt bra, Rantanen. Där kommer passningen, det är självmål. Det är självmål ifrån Emma Östlund och det är ledning för... Tagningen också, det är bara Daud i straffområdet. Johansson inväntar medspelare. Och det går i mål! Gå till Johansson, det som är säkert. Det är att Djurgården leder. Läggs försöket och det här är då ett mål. Jajamensan!